God morgon, god morgon! Nu så är vi uppe. Ja, nu är klockan 7 ungefär. Och välkomna till en ny vlogg förresten. Dag 5 på den här Annapurna Circle. Nu börjar man se snötoppar väldigt tydligt här. Se om vi kan få några bilder med GoPro-en. Men nu är jag i Chamin och jag ska vandra idag 11 kilometer till något som heter Appertitang. Ja, så häng med på en dag 5 här i Nepal. Och här ser ni, om ni ser om och inte. Ja, vi borde se det där uppe. Sant. Ja, vi kör nu. Tada! Snart har vi kommit till första stoppet för dagen. Vi har vandrat i 1,5 timme tror jag. Och det var här. Här har de något som, ja, som jag vill ha. Hoppas upp bara. Det ska vara. Jag ska skriva namnet under här. Eller så om det finns en skylt längre fram. Men här i alla fall. De är kända för sina äpplen här. Så det är ju en äppelplantage som ni ser här. Och jag ska försöka hitta en äppelpaj och äta nu. Klockan är 9. Så det blir min andra frukost. Så jag hoppas bara att det här kaféet är öppet så man kan få sin äppelpaj. Så det ska bli spännande. Men ja, håll tummarna för att jag får en äppelpaj. Det får ni reda på alldeles strax om ni hänger med. Jag fick ingen äppelpaj, men jag fick munk här. Äppelmunk. 2 stycken beställde jag. Det är lika bra. Ja, det var riktigt god. Och färsk apelsinjuice. Äppeljuice. Ja, man märker att man är lite trött. Men äppeljuice, inte apelsinjuice, vi är på en äppelfarm. Men så. Men jag ska checka upp här, sen så vandrar vi väl vidare. Tummen upp och skål med nu. Ja, då fortsätter vi vår vandring. Men vi ska till något som heter Upper Pinsang idag. Och en liten... Jag använder en karta, som heter MapMe, som är en offline-karta. Och den säger att det tar ungefär 4 timmar och 50 minuter härifrån. Och det är ju dit uppåt.
Men det var härligt. Det var väldigt goda munkar. Och munkarna, två munkar och äppeljuice kostar mig 50 kronor. Och det var här. Här bodde ju de här, de andra som ni såg för några videos. För två videos tror jag ni såg dem. Eller om ni såg i förra videon. Det är en grupp amerikaner som går också. Med en alban. Men de går ju med guider och så. De bodde här. Och ja, man kanske skulle bo här också. Få väldigt nice här inne. Men det var nog lite dyrare. Men ja. Man vet ju aldrig riktigt vad man ska välja. Men det regnade igår också. Skulle det inte regna skulle jag nog gått hit och tagit i det sura äpplet och betalat detta. Kanske, det är ju, pengar har inte jättemycket, har inte stor betydelse egentligen. Det är med sedlar. Hur mycket sedlar man har, för man kan inte ta ut pengar här. Och jag har tagit ut typ, har nog 4000 svenska kronor. Och det börjar ju, det tar ju på det liksom. Så det är det. Det är därför man försöker spara så mycket sedlar som möjligt. Men skulle man kunna ta med kort till exempel? Men det vet man inte förrän man kommer hit. Ja, men det var munkar i alla fall. Jag fick i mig två munkar, äppelmunkar. Så man får vara nöjd för det. Det är alla de här besluten man ska ta när man reser. Det behöver man inte göra om man tar en guidad tur i sig. Då är allting förbestämt, vart man ska bo och vad man ska äta. Och det är inte lika kul. Jag tycker inte det är lika kul. Det är lite roligt att upptäcka själv. Och ja, man känner sig lite... Ja, man får planera det själv. Ja, nu snackar jag bara... Men nu går vi, tycker jag. Namaste, and I'm from the Upper Pisang, and this is my guest house name. It is from the Tukuche guest house in the Upper Pisang, and the beautiful views of the mountain, and the rooftop, nice views, attached bathroom, Wi-Fi, everything is facility, and the giving free offer. Just you can pay for the bite, your foods, whatever you want, that's it only. Namaste. Perfect. Thank you. Jag hittade ett hotell i natt, förmodligen. Det var gratis att bo så länge man käkade. Och som ni hörde vad han sa, så är det den bästa vin på där Upper Pisang, dit jag ska idag. Och se om jag väljer hotellet. Tåg, han var, ja, hans fru skulle vara där, men inte han. Så, ja. Vad säger vi? Ska vi välja det? Eller väljer vi något annat? Det återstår att se om ni kollar klart på vloggen.
Hej och välkomna! Nu har jag kommit till Upper Pisang. Pisang tror jag heter. Och jag har faktiskt tagit det vandrarhemmet, eller det homestayet, eller hotellet som vi mötte ju en grabben här, eller han på motorcykeln. Så ja, och här uppe har vi, ja, tror det var Annapurna 1 eller 2. Lite målet, men nu är vi det högsta vi har varit på den här turen. Jag tror inte det högsta vi har varit på resan, det är fortfarande Vietnams högsta punkt var det högsta. Men vi kommer ju komma högre än Vietnams högsta punkt på denna vandringen, så att säga. Ja, men nu ska jag käka lunch. Sen ska jag duscha. Ja, sen är det bara chilla. Klockan är 1. Så jag går ju ganska, jag går ju på morgonen, så gör jag typ ingenting mer sen. Ja. Ja, perfekt. Ja. Ja, det var vattnet som kom nu. Levererat. Välkomna till mitt lilla krypin. Nu har jag käkat lunch. Och ja, det här. Här ska jag bo i en natt. Här har vi en toa. En västerländsk toa. Lite mörkt, ja, men det ni ser. Det är tummen upp. 2 sängar. Nu har jag spridit ut mina kläder lite. Men kolla här, jag har en egen balkong också. Inte helt fel, inte helt fel. Vi får se vad slutsumman blir. Men det beror på lite hur mycket mat man käkar här. Men klockan är bara 1. Så det blir bara att chilla resten av kvällen. Eller dagen. Det är som man brukar göra. Man vandrar och så chillar man. Ja. Men man har inte det här. Det är bra. Jag har precis duschat. Väldigt behövligt. Men jag ska väl kanske gå runt stan lite senare. Så jag vilar lite. Men jag tänkte avsluta här. Så ses vi i nästa video. Och då ska vi gå härifrån till något annat ställe. Vad det bestämmer hur långt jag ska gå imorgon. Vi får se. Men nu är jag Upper Pisang är jag på då. Och det är där vi kommer att avsluta den här vloggen. Så till nästa gång. Ha det bra!